Hej alla tredjeklassare. Det är Mats Wemblad här. Det är dags för skrivartävling igen nu. Det är ett helt år sedan förra gången och då kom det in över 2000 bidrag. 2000 skickade in. Och vi läste alla såklart. Och vi hoppas det blir ännu fler i år. Det går till så här att jag läser en kort liten snutt. Och den lilla snutten måste finnas med i era berättelser någonstans. I början eller mitten eller slutet. Det väljer ni precis själva. Och ni får skriva om den lite om det behövs. Sådär. Men det måste finnas med. Ungefär så här måste finnas med. Klara? Då börjar vi. Asta, Bea och Cesar var i skolans förråd för att hämta några böcker till Olle. Vad är det där? Sa Bea. Hon pekade mot något stort som stod mitt på golvet, övertäckt av ett vitt lakan. Cesar gick fram och lyfte på ett hörn av tyget. Kom, sa han ivrigt. Kom och kolla! Asta fnissade till när hon såg vad det var, men det var ett osäkert fniss som om hon inte visste om hon egentligen borde bli rädd. Bea spärrade upp ögonen. Va? Vad gör den här? Viskade hon. Och då är frågan såklart, vad är det som står där i förrådet? Och det här är bra att tänka på innan man sätter igång. Precis som man väljer vad det är för sak som står där innan man börjar skriva, för annars får man jättekrångligt. Man kan tänka på några frågor så här. Vad är det som står där? Vem är det som har ställt dit den? Och varför? Vet man det, då kommer historien bli bra. En annan sak som är bra att tänka på det är att man vet hur den ska börja och hur den ska sluta innan man börjar skriva. Så man inte krånglar till det för sig. En annan sak man kan tänka på det är att det inte behöver vara något sådär läskigt eller farligt. Det är inte alldeles säkert. Det skulle kunna vara något som bara är roligt också. Det vet vi faktiskt inte. Så tänk ordentligt efter vad det är för något innan ni börjar skriva. Det enda vi vet är att det är något som är väldigt överraskande att det står där. Och förresten, det behöver inte vara en den. För Bea säger, vad gör den här? Men det kan lika gärna vara en det. Vad gör det här? Så ni inte fastnar på det. Så, iväg och skriv med nu. Och skicka in alla bidrag så jag ser fram emot att läsa dem. Ha det så bra. Hej då!